Glimt Värmland presenteras i samarbete med Din Försäkring är Värmland, med din nöjdest kunderna på bil- och företagsförsäkring, och Skoghalls Folkets Hus. Ja, vi börjar med en historia tycker jag, så ni blir lite glada här. Det var lärarinna som ville veta lite mer om sina elevers papper, vad de jobbade med. Och alla räckte upp han hela tiden och var ICA-handlare och IT-handlare och allt möjligt. Men lille Per sa ingenting, så hon tyckte det var lite konstigt fröken, så frågade Per, jobbar inte din pappa på någonting? Jojomän. Jaha, vad gör han då? Han jobbar på bordellen. Det finns väl ingen här i Karlstad, jojomän. Men hon vågade inte fortsätta utveckla det här, för hon förstod att det kunde gå åt skogen. Men hon tog vid sidan efteråt och frågade då, din pappa jobbar väl inte på bordell? Nej för fan, jag kan väl inte säga att han är tränare i Baltic. Ja, så kan det vara. Det var som hypokondriken skrev på sin gravsten, tror ni med nu? Jag hoppas att det inte behöver gå så långt för mig innan någon tror på mig. Den frispråkiga entreprenören och tidigare politikern Bert Karlsson besökte Karlstad nyligen. Han var inbjuden till Rico IT-partner för att tala om just entreprenörskap. Bert Karlsson är ju mer eller mindre ständigt aktuell, men hans stora engagemang just nu är en camping i Vänersborg som heter Ursand. Glimt Värmland träffade Bert en stund innan hans föreläsning. Bert Karlsson, välkommen till Karlstad. Tack så mycket. Hur ofta är du här? Nej, men jag har varit rätt mycket här faktiskt. Jag hade ju nära kontakt med landshövdingen tidigare. Hon är kvinnan här och en av mina före detta anställda var turistchef här. Och sen har jag engagerat i Sunne en del i Vattenlandet där uppe och försökt hjälpa dem. Nej, men jag har varit en hel del i Karlstad faktiskt av olika skäl. Dels i ishockeyn har varit med min son när han har varit här och dömt. Så det har ju varit några gånger. Har du alltid, nu börjar vi att prata lite grann här och du direkt tar du åsikter och tankar. Har du alltid varit så likadan eller? Ja, det var väl att mina föräldrar var så jävla vekar. Vet. De var gamla socialdemokrater, de vågade inte säga någonting. Rädd för pastorn och rädd för polisen och rädd för alla i stort sett. Hade oerhört respekt, jag är tvärtom. Jag har, respekt har jag, men inte på det sättet. Ett underkuvande. Jag tycker det var det, alltså eliten satt på folk. Du vände ju på stenar som inte andra vände på också då, och både det ena och det andra. Jo, men det måste man göra, du vet, alltså man får ju inte vara fyrkant, det är det som är problemet med politiken idag. Jag hörde ju hon centerledaren idag, det var värsta jag varit med. Hon tog hela partiprogrammet och sen talade hon mycket hon har gjort och så kom hon fram till det som alla visste det ska hända, att hon inte klarar av det. Det är ju hon som är problemet. Du var ju politiker själv där på 80-talet, eller 90-talet, ett tag. Ny demokrati, vad säger de? Opinionsläget, och vad säger de? Politiker idag, förr fanns det ju profiler, nej, de det finns inte idag. Demokratin tycker jag inte. Man ska prata med alla. Och jag ser ju på kommunal nivå, jag träffade Borlänge i kommun igår och det var en sosse och en centerpartist. Inga problem överhuvudtaget över blockgränserna. De hade haft makten i alla år, men sossen insåg att nu måste jag tänka om. Och det är så de måste göra, de måste tänka om. De kan inte komma, som han folkpartisten kommer och hänvisar till sina barn. Att jag vill inte jobba med Sverigedemokraterna för jag har lovat mina barn det. Det är så dumt så man tror inte det är sant. Då är man långt ifrån verkligheten. Men trovärdigheten är väldigt viktig. Det kan säga. Det var ju som hypokondriken skrev på sin gravsten, tror ni mig nu? Jag säger fan inte bara dö för att bli trovärdig. Men hur ska man vända på det här då och få tillbaka det här tron på politiken och nej, tron på myndigheter? Och det tar väldigt lång tid innan de reparerar det, kan jag säga. Mycket lång tid. Du har ju varit i alla möjliga branscher. Nu ska vi prata om entreprenörskap här. Vad är nycklarna för dig till ett bra entreprenörskap? Nej, det är ju vara nyfiken. Och ifrågasätta det som redan finns. Och se att man kan göra något annat, det är ju ifrågasättande som alltid har gett resultat. Folk som har haft andra åsikter och sagt att ja, men så här kan jag göra istället. Det kommer ju, hela världen kommer ju förändras hela tiden, det är ju alltid nya som kommer. Men det är ju de som är ifrågasätter och inte accepterar. Du har ju en egen kanal här nu då på YouTube här, Bert Svärd här, och du sitter ju i samma soffa, men det är ju alltid nya åsikter, nya, och du matar fram. Och vi körde idag också. Det rullar i dig. I morse. Jag är förbannad på Systembolaget, de har ju inte bananlikör, Pauls,
Utan klara, måste man bestämma. Sådana har inte jag druckit sedan tidigt 80-tal. Men är det någonting som har försvunnit på slutet? Eller ja, visst. Man har tagit bort den plötsligt. Och då blev jag förbannad. Så jag har gått ut och har en upprop emot Systembolaget. Får du några svar på det här då? När du bärt svar? Jag har ungefär 1 miljon som går in var tredje vecka ungefär. Ja, men alltså utav de här som du ifrågasätter menar jag? Ja. Ni får en dialog då? Ja, det är Östnöjen har jag ju varit hård emot. Ja, men nu tog jag fram en idag som positivt. Han skrev en debattartikel igår tror jag om Miljöpartiet, vad de hade åstadkommit. Han hade helt rätt. De har inte åstadkommit någonting. Mer än att norrmännen utnyttjar våra bidrag till elbilarna. Alltså bara svara sig så jag ska stänga av telefonen. Ja, det är lugnt här. Jag har varit med om detta förut. Jag var på en Marcus, Bert Svärd, vad ville du? Ja. Det får vi se när jag kommer hem. Jag sitter i tv-sändningen. Du får ringa sen. Hej då. Jag hade ju Stickan Andersson som mentor då. Han var ju från Hova och jag var från Tidan, så det var inte så långt ifrån, så det var inte konstigt. Jag tog kontakt med honom tidigt. Så jag fick alla låtar, mycket låtar därifrån. Bland annat fick jag göra ABBA-låtarna på svenska. Och men nu skulle jag in på Melodifestivalen, precis som han. Så min första artist var Paul Palett. Jag tog ABBAs studiemusiker, jag tog ABBAs producent, spelade in en hel skiva och allt lämnade in till, svenska, till Melodifestivalen. Inget kom med. Det var nu jag förstod att jag måste lära känna juryn också. Så året efter så fick jag med en låt och den kom etta faktiskt, Miss Isabel. Delat första plats med Björn Schiff, men vi åkte dit på andra omröstningen så han vann det i år. Nu trodde jag, nu var jag på banan. Nu var det inga problem, nu ska jag dominera det här. Men icke som icke, året efter inte en låt. Då tänkte jag, nu måste jag lära känna hela juryn. Så att från och med det året sen har jag dominerat den tävlingen totalt i alla år. Jag hade ofta 6, 7, 8 utav alla låtar. Förra året hade mitt bolag 17 utav 28. Jag sålde ju mitt bolag till Warner, men jag jobbar kvar fortfarande. Vi vann Melodifestivalen 17 gånger. Och det kommer ingen att slå. Jag sålde mest skivor med Carola som enskild artist, 1 miljon. Sålde i Sverige. Vilken har rekordet för grupper. Så att jag har slått alla rekord, så egentligen är jag för jävligt bra alltså. Man ser de sitter i tv och diskuterar om att de har haft med Bert Karlsson att göra, Christer Sjögren och allt. Utan mina låtar så har det inte varit någonting. Du bryr dig inte om vem som du ifrågasätter heller? Nej, det går inte. Det är friskt. Jag var hos Schulman. Han hade ju skällt ut något så fruktansvärt. Men han tog med det i sitt program. Så jag la ut det också en gång till. Och så skällde jag ut Svenska Dagbladet en gång efter noter. Hon var ju premierad den där tjejen, vilket jag inte förstår, för hon kunde inte räkna. Och hon gjorde ett reportage, Noira, tittade hon och Stjärn. Hon hade ju fått sådär grävapris. Och jag tycker synd om dem som drabbades ut henne, för hon var så fruktansvärt oseriös. Så jag har aldrig skällt ut en person så mycket. Jag gjorde ungefär som Trump. Han skällde ut den också. Ja, du jämför det med Trump lite grann. Är du Skaras Trump? Eller? Jag såg ett läge när du parkerade bilen. Där parkerade jag. Du berätta vad du berättade för mig. Ja, nu så. Nej, men jag parkerade väl lite hur som helst. Och jag räknar på det i år. Alltså. Jag har parkerat fel kanske 100 gånger. Och fått en bot. Så det lönar sig verkligen. Och så gör du här när vart du än är. Ja, det är över hela Sverige. Men känner du aldrig, står det Bert på skylten då? Eller står det Bert över bilen? Nej, men jag har eller? Egna skyltar faktiskt. I Vänersborg har jag fått en egen parkering framför restaurangen. Där står Bert Karlssons plats så de slipper parkera fel. Är det en bra restaurang? Ja, den är bra. Okej, alltså. Den ligger ut med vägen. Men nu då, när det kommer fram nya människor, nya generationer, det är någonting som heter influenser och det är sociala medier och dokusåpor. Vad tycker du om det här? Jag är oerhört imponerad av Bianca Wahlgren. Hon är fruktansvärt bra. En uppkäftig tjej som vågar säga saker och ting och är öppen med allting. Och vad säger du om utvecklingen? Vad säger du om utvecklingen då? Ja, kan man göra som hon har gjort så är det bra gjort. Det är fantastiskt helt enkelt. Hon kommer ju omsätta enormt mycket pengar på sitt företag. När man kan omvandla en tv-idé som hon gör. Och det är klart att det har ju även mamman varit delaktig i och gjorde Wahlgrens värld.
Vilket var fantastiskt. Jag började ju med TV 92. Skrev jag den första dokusåpan. Då skrev jag Idol 92. Fast det blev sedermera Fame Factory. Som vi sände i TV3. Jag fattade ju inte den här grejen att jag hade kommit på Idol. Hade jag vetat det så hade jag ju varit mångmiljardär idag. Fel med Fame Factory var att vi hade kopplat det till skola. Som var beroende av någon tribolag och så vidare. Och det var det svårt att sälja det ut i världen. För att hitta den kombinationen. 92 skrev jag. Det som sedermera blev Fame Factory. Men jag fick inte in det på TV för, som Friends. 99. Det var den första dokusåpan i Sverige. Jag visste inte att jag hade skrivit en dokusåpa överhuvudtaget. Men vi fick in den på TV4. Då skulle vi lansera. Den tjejen bor här i stan faktiskt. Hon som sjöng. Hon var viktigt. Nina heter hon. Och vi lyckades få... Grejen var att vi skulle skapa ett dansband i Laggård. Och de skulle vinna Melodifestivalen. Det gjorde de. Och det blev ju en succé för mig naturligtvis också. Kom in i TV-världen. Och det var tack vare Janne Kjellman faktiskt. Han är en jättebra kille och skapade en atmosfär på TV4 som var helt enorm. Han gav mig chansen faktiskt, för det var en del som sa att den där ska jag inte jobba med och så vidare. Men han har också en bra historia tycker jag, som han brukar berätta då. Det var bonden som alltid kom till Laggården på morgonen. Han tvättade nämligen könsorganet i mjölk på morgonen. Och figan fick ju se det där ändå. Att han gick fram och tillbaka och hon undrade vad fan han höll på med. Så hon följde efter en dag och ställde sig i dörröppnen och tittade. Och han blev ju förbannad när han fick se henne. Så han frågade, har du aldrig sett en sån här förut? Jo, jag har sett massor, men jag har aldrig sett hur de fyller på dem. Ja, den är bra va? Du tycker den var rätt bra va? Ja. Ja, men historia är viktigt alltså. Jag har gett ut 2 historieböcker. De gick 200 000 styck. Fräckisar då, som jag tog ifrån radiokanalerna, var också en bra affärsidé. Jag fick alla historier gratis som jag gav ut dem. Inga gnälliga artister att betala. Det var genom ändå genom musiken och det här som du blev brett känd över Sverige. Du var säkert känd i Skara och runt det, men då blev du brett känd när du började komma in på slager och allt detta. Och där ja, har det är klart att ruggit var... mycket åsikter också. Carola började ju, det var ju då det slog till ordentligt. Innan var ju dansbanden naturligtvis så. Vikingarna var en av de första. Och där brukar du också gå in ha åsikter och du har lite diskussioner med Perrelli via... Ja, men det, alltså, det finns ingen så otacksam släkte som artister. Ta Christer Sjögren till exempel. Jag har ju skapat han ifrån början till slut. Jag tog han ifrån ett litet band. Han är helt okänd. De hade misslyckats på ett annat bolag. Jag tog, bytte ut han efter... Hade en bra sångare som heter Stefan Bors. När han ville sluta så tog och gav honom en hit som var inte enkel att få kan jag säga. Det var en melodifestivallåt från Tyskland. Genghis Khan. Och han behövde den låten precis då när han kom som ny. Men du vet, de är inte tacksamma. Så gjorde jag nummer 2. En resa till när jag jobbade på Warner och sålde mitt bolag. Så tog jag in den där. Samma otacksamhet hela tiden. De är inte tacksamma för 5 öre. Perrelli har bara haft en låt egentligen som har varit hit. Det var den hon fick ut av mig. Men de förstår inte det. Det är som Sara Larsson medverkar jag till. Så hon kom till Ola Håkansson. Och utan Ola Håkansson så hade hon aldrig blivit någonting. Men det står ju aldrig någonstans. Det är bara de egotrippade artisterna hela tiden. Men Carola har aldrig varit sån till exempel. Eller Lillbabs har ju varit fantastisk. I alla fall så gick ju det bra med slagen. Det kom ju det ena efter det andra. Herreys, Carola, allt det där. Kiki, Lossarn, Bugg och Coca-Cola, Jan Johansson, Jill Jonsson, Jan Johansson, Fame och allt det här. Så det var ju overkligt tid vill jag påstå. Men jag gjorde ju tyvärr som Stickan. Jag skulle göra allt möjligt. Jag köpte ett konstgalleri. Det blev bra i och för sig. Jag köpte fastigheter. Det blev ganska bra också. Men sen skulle jag bygga ett sommarland också. Och jag hade ju inte något behov utan att låna några pengar. För jag tjänade kanske bara 100 miljoner på Carola. Så det var ju helt enormt. Så jag började inte gå till banken. Så jag bara byggde. Och... ja... Jag såg ju den här idén i Danmark 82 och 4-5 månader senare var jag igång och byggde 83 upp nu. 86 hade vi 820 000 besökare. Det var helt otroligt. Men det var det sämsta året kan man säga. Det var för många. Det var en pyrrhusseger. Det var ju fullt av folk precis överallt. 1,3 mil bilkö.
Och den orsakades ju utav mig själv också, för att jag ville ha kö, för att jag skulle ha Expressen där på flygbilden. Och så jag stoppade ju helt enkelt kassorna, för hälften utav dem. Drog in parkeringsvakterna och fick den här kaosen. Och det var ju fantastiskt, alla tidningar hade ju bilder på detta. Ni får en bok här sen så kan ni se själva hur det såg ut. Jag har ju inte fejkat det. Det är sanning. Det var ju... Då var jag stor i korken så in i helsike alltså nu. Nu kunde jag besegra allt. Jag fick dit Gotia Cup och kom med 7-8 tusen. Och allting gick bra för mig. Men som sagt var, det var för stor framgång. Det är ungefär sån här myggan, den har ni hört om. Och så simmar jag, han som simmar i Riksim i Göta kanal med ståfräs och ropar, öppna portarna! Så stor i korken kände jag mig då. Du ska prata entreprenörskap idag. Vad tycker du, vad säger de om miljön och för entreprenörerna idag? Vad det är katastrof. Det? Bankerna lånar ju inte ut pengar till dem. Alltså det är fruktansvärt hur bankerna beter sig. Och de här stackarna, du vet, de får ju skriva på allt som finns överhuvudtaget, som får någon krona överhuvudtaget. Och så finns det någon som heter Almi och de tar de högsta räntorna som finns. När andra har 2-3% så ligger de på 10-12. Och sen de här bolagen som säljer fakturer borde ju stoppas för länge sedan. Det är ju alltså ocker de håller på med. Räntor mellan 20-80%. Det är inte klokt att de får hålla på alltså. Men vad skulle du göra då om du satt vid makten här och bytte stol? Nu är ju inte Stefan Löfven kanske kvar på, men om du skulle sitta, vad skulle du göra för entreprenörer? Så vi drar en historia om Löfven. Gör det, gärna. Han var ute med en hora på en dejt. Och efter några vinar så blev han lite förtrolig, så han sa till horan, du ska veta en sak om mig. Jag tillhör faktiskt de ärliga politikerna. Och det kan jag hålla med om faktiskt. Och då säger horan, då ska jag berätta en hemlighet också. Jag är oskuld. Har du någon av de andra politikerna också eller? Nej, ja, Mona Sahlin kom ju till Arbetsförmedlingen för första gången i livet. Mm. Finns det några jobb här idag? Ja, så Arbetsförmedlingen har fått in en kanonjobb här. 100 000 i månadslön och fri bil och fri telefon. Ja, men vi får skoja med så. Ja, men det var ju du som började. Mona Sahlin som blev känd lite grann också för Toblerone och det här. Ja, det var inte bara det jag kan tala om för det. Hon skulle bli statsminister. Hon är snäll och trevlig. Ja, du har träffat henne en del gånger. Ja, mycket, på den tiden när jag gillar henne jättemycket. Jag som person är jättebra. Lars, vad vill du nu? Vi avrundar väl lite så småningom. Du vill ha? Ja, då avrundar vi. Då avrundar vi och tackar för det här, Bert. Ja, du kan få titta sen. Ja, det kan vi göra. Tack så mycket så länge. Trevligt att prata med dig. Nej, men entreprenör som sagt var. Det är inte lätt idag, kan jag säga. Alltså, i och med att bankerna inte ställer upp. Jag skulle vilja ha haft statliga lån. Ja. Vi kan ta det också. Ja, du skulle vilja ha? Nej, jag skulle vilja ha en fond. Alltså för övervinsterna på bankerna skulle gå till en fond som lånar ut pengar, riskkapital helt enkelt. Mm. Jag var ju med i riksdagen när vi avskaffade fonderna. Men de gick ju till riskkapital, bolag på börsen istället. Nej, det tror jag inte på. Finnar aldrig gått. Det har man i röva. Jag hade Arja Sayomarek. Och Jörn Donner gjorde jag tv med tidigt. En trevlig kille, men han rökar så sköter man att sluta med nu. Nu jobbar han med prostatacancer faktiskt också, som jag. Fast i Finland. Ja. Ja. Men håller du inte med? Nej, det är förhoppningar och de gör det är köpta konsulter och så vidare som talar om hur mycket det finns möjligheter. Det där det är för svagt. Det håller inte. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Din försäkring är Värmland, med din nöjderst kunderna på bil- och företagsförsäkring. Och Skoghalls Folkets Hus.